Ja, hej och välkomna. Nu är det dags att greja felkoder med den här. Och jag tänker att vi ska försöka förbereda så mycket som möjligt inför besiktning. De här ABS-sensorerna måste ju bytas. Bak var redan borttagen, lyckligt nog. Så jag behöver få tag på en ny. Jag har eventuellt två nya på G. Så det ska bara vara att smälla dit. Sen så har jag jobbat med att försöka få lös den här fram då. Så när sensorer brukar ju generellt sett vara ganska jobbiga att få av. Den här bröts av, men jag har lyckats knacka ur allting i alla fall. Så det blir bara att göra rent och slipa lite grann så att det går ner gött. Så är väl de jag väntar på, och så har jag, ja, jag får försöka förbereda så mycket som möjligt. Innerskärmen har skruvat tillbaks. Det här lilla täcklocket, det har jag inte. Jag får försöka ta lite nya skruv till, ja, fronten. Och sen fronten ska ner i krockbalken då. Det är ju ganska rejäla bult som ska ner. Och den här ska ju upp på något bra sätt. Men det är ju, ja, egentligen bara att den här ska sitta bra. Får vi se. Draget ska jag väl plocka bort också, är väl tanken. I och med att det böjdes när jag försökte höja upp den i det, så ser ni att det är ganska krökt, va. Så jag tänker att vi tar och börjar och demontera den här kroken, så får vi, kommer ju höja utseendet också, om jag nu fixar det där också. Men ja, vi tar väl och byter ut, eller tar bort den här i alla fall. Där har vi det. Nu, ja, det ser ju bättre ut. Nu hänger ju en sladd där då som jag ska plocka bort. Men det blir avsmärt mycket bättre utan drag i alla fall. Det var ju lätt att få löst. Så en 4-5 bult eller någonting. Så jag satte tillbaka alla på dess plats här då. Två stycken där och tre stycken där uppe. Så får vi väl leta i bagagen vart det här kablaget går. Koppla ur det. Då har vi lokaliserat kablaget här då. Här ser ni att det kommer en kabel utifrån. Som går upp hit. Den här svarta, och som går ut i massa trådar i stift här. Så ja, det räcker nog bara att rycka ur stiften så kan man få ut hela hela den här saken, hela ut ur hålet. Så det ska vi ta och göra. Sitter nog buntbandad under här också, så vi får ta och lossa den här med. Och där, då var den löst där. Ska vi se om det bara går att dra ut den. Så där. Får väl plugga igen det hålet på något vis också. Men då var draget borttaget då. Det här kommer vi få göra någon slags reggbesiktning på. Borttagning av draget då. Men det tror jag vi löser. Kanske i samband med besiktning. Så där, då var allt återställt i nästan helt vanlig ordning. Eller ja, det är väl det i princip. Så där då. Sen tänkte jag skulle visa det lilla kvar som är för besiktning då. Först ska vi få fast den dörrsidan. Jag tror jag fixar låset hyfsat i alla fall. Men ja, det är inte så noga för besiktningen. Kanske. Det är nog, men ja, jag hissar upp bilen för att jag ska visa lite grann. Så här ser ju avgassystemet ut tillfälligt nu. Nu har jag inte några klämmer eller klet eller någonting emellan. Men tanken är ju att vi ska skarva den katten från det gamla avgassystemet. På här någonstans. Det är väl lämpligt. Jag har en muff som går till 3 tum ner till det katten är då. Och upp till 3 tum igen. Så det beror på hur lång sträcka det blir. Jag kommer behöva ett till sånt här rör i alla fall. Och sen bygger vi ihop någonting av det. För jag har ju tänkt att köra utan katt framöver då. Och sen får vi köpa lite nya såna här gummiupphängningar.
Men ja, kaffen har vi, den har jag lagt tillbaka, ser jag. Där får vi kapa och antingen svetsa på de här anslutningarna på något vis. Får vi nog göra. Så att det inte blir allt för mycket klämmer. Det blir bara jobbigt. Så ja, jag får ju säkert ner med turbo och sånt igen och grejer lite, men vi tar några saker i taget. Så där har vi två ABS-givare. Vänster fram och höger bak. Får vi se vart den här bak går någonstans. Man borde ju gå in i bilen. Någonstans i baksätet kanske. Nu då har jag fått in givaren. Nu är det väldigt mörkt här, men jag har fått in givaren. Ja, här bak. Svårt att se, men den går under armbäraren här. Det här har ju visat då in i ett hål i golvet då. Så vi ska se om vi har ju trätt in den och allting nu. Det borde vara något under här. Här har vi ett hål. Och där nere ser det ut som att kontakten är. Så det där kopplar vi bara ihop då. Så där har vi kontakten. Trycker vi ner den där i hål igen. Så då är den bakre fixad i alla fall. Jag har börjat kolla på den. På den främre lite grann. Men det ska sitta någon slags, ja som jag sa, plastbussning i, ner i hålet då. Som gör att den ska sitta tight. Och den glappar lite väl mycket fram. Så det tror jag, tror att det är det som saknas till den då. Jag ska se om jag kan få tag på en. Så får vi se och få dit det i alla fall. Nu har jag även fått givaren på plats här. Som den ska gå. Fick ner med innerskärmar. Och upp i, ja, under plasten i motorutrymmet då. Så nu ska jag bara beställa en plasthylsa till givaren här framme då. För den glappar lite väl som jag sa. Kostar 16 kronor. Men den gör sitt jobb. Så där, då har vi en katt. Då är tanken att jag ska sätta på de här då. Så där. För att kunna snabbt byta fram och tillbaks mellan här då. Så det blir nog bra. En bra lösning. Nu gäller det bara för allting rakt, men det ska nog gå bra. Så där, då blir det att försöka svetsa ihop den här då, så ska vi kanske kunna få ihop bilen idag i alla fall. Nu har jag även fått paket från Stemek här också med den sista hylsan till ABS:en. Ska vi kunna se om vi kan radera de felkorna sen också. Och det är lite stort paket för en hylsa, jag köpte ett luftfilter med, för jag vill inte betala 84 kronor för en liten hylsa. Men så jag ska försöka med mina icke-befintliga svetsartalanger här att få detta tätt. Ja, nu är det ihop i alla fall. Men jag tänker inte visa hur det ser ut. Nu försöker vi få på det på bilen i alla fall. Ja, nu har jag sågat ut, eller kapat till så mycket som det går. Och så såna här skarvar emellan då. För att plocka isär och kleta på massa och på med klämmor. Samma där framme då. Och så sitter katten där, sen ska avgassystemet i en upphängning där också, så att det kommer upp lite. Nu sitter den ju bara i någon jävla tråd där framme. Får väl försöka fixa det på något vis. Och så var allting nu massa klämmer här dock, men det kommer inte vara sen. 5 stycken för att vara exakt. Så jag har kletat ihop med monteringspasta, får vi se hur lätt det är att få isär sen och när jag ska ersätta katten med 3-tums raka rör sen igen. Sen egentligen ska jag väl skaffa några bättre klämmer bara som är lätt att lossa och sådär då. Så hela det här systemet kan jag ju bygga till ett sen på något vis. Men ja, så ser det ut i alla fall.
ska få försöka ta bort ABS-lampan, se om det funkar med den här apparaten som jag visade förra gången. Så vi tar och kopplar in den och testar lite. Tändningen och ABS-lampan kommer då stanna kvar efter att vi har kört igång. Ska vi se här igen på den här. Diagnos vill vi in på. Vill vi in på 96 och uppåt. Och så tar vi ett system, kan vi visa på ABS som jag visade förra gången. Tre fel. Huvudrelä, hjulsensor, vänster hjulfäns bakåt. Ja, de här har vi sett. Så vi går tillbaks till visa felkoder. Igen, eller om vi kan nollställa alla. Är du säker? Ja. Nu har vi inga fel detekterade, men ABS-lampan lyser fortfarande. Så är frågan om vi bara kan... Vi måste rulla lite kanske för att sådana lampor ska försvinna. Jag kommer inte ihåg hur det är riktigt. Det ligger ju en felkod kvar. Det har vi här. Fortfarande huvudrelä då. Ska vi testa om jag har ett nytt relä till den då. Ja, ABS-problemet sitter jag nu idag. Problem och problem. Men ja, det här är ju alltid en standard. Den felkoden jag fick, det kunde vara på jordpunkt. Och det är den här. För de här går till ABS-enheten. Eller så kunde det vara ABS-enheten. Men i mitt fall så saknades två säkringar här. Och det står ju ABS och pump. Den fanns ju då 10 ampers säkringen där, men den fanns inte och den fanns inte. Så det här var väl förhoppningsvis lätt löst. Sen har jag sett att jag tror att lambdasonds felet kan ligga i att packningen emellan där läcker. För det bubblar väldigt. Och jag återanvände en packning. Man kanske ska byta den vid varje sånt byte. Så nu är det inte mycket kvar då, förhoppningsvis. Jag ska se hur lätt det är att byta den packningen, om det bara är att dimpa ner allting eller om man måste lossa. Egentligen skulle jag behöva lossa allt ändå, men ja, vi får se vad det blir. Det är förhoppningsvis det sista inför besiktning. Det återstår lite grejer att felsöka. Motorlampan blinkar 6 gånger, vilket betyder syresensor, lambdasond, typ sådär. Så den får vi också undersöka. Om det är det som gör att den går som en påse chips då. Och ja, när ni ser detta så kan ni ju ana vad jag har gjort. Jag har ju plockat ner allting igen och satt upp det. Svetsa dit pinbulten på alla, eller de två som satt löst. Och bytt packning där. Sen så läckte det faktiskt emellan grenrör och ja, där då. De hade ju inte dratt åt de här bulten bara, så det, man hörde när man drog åt dem här att tickandet slutar mer och mer, och det betyder att det är mindre avgasläckage. Så det var ju skönt. Nu är det förhoppningsvis ingenting mer inför besiktning, vad jag har märkt i alla fall. Bara att ta en extra koll på lampor och allt sånt där då. Dimljusen är ju bortkopplade just nu och så där då. Ja. Nej, men vi kör väl ut pärlan och ja, förbereder den så mycket det går. Ja, nu har vi ställt den här på vänteplatsen. Får väl ta till besiktning någon dag. Det är fortfarande antingen tomgångsmotor eller spjällhuset som kärvar lite, för den kan dö på tomgång när man gasar eller kopplar. Men ja, nu står den här och väntar. Och så länge den är ute så kör vi in lite andra grejer. Jag har kört en stor tvätt på båten nu då. Tanken är väl att försöka sälja den så småningom, men det krävs ju lite jobb då. En målning eventuellt och lite smått. Men ja, nu får vi se om Saaben går igenom besiktningen då. Får vi bara hålla tummarna. Men det får ni se en annan gång vad som händer sen.
Så tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen, så ses vi i nästa.